Sen en Guardian Angel. Ja, det är bra. Så att jag har lite Magic Resist. Ja, det. För alla i deras lag förutom Ari och Karthus går ju på attack damage. Mm. Så nu kommer inte de skada speciellt mycket och sen typ lifestealar upp allting som de skadar. Det liksom. Mm, men det gäller också hans... Det är en attack. Och det blir lite power. Ari gör en fan i mig. Och regenerating HP. Krittar 317. Jag köpte ungefär 6 gubbar igår, tror jag. Mm. Nej, 5. Vilka jag köpt nu? Jag köpte Nocturne, Graves, Lesine, Caitlyn. Ja, det är 5, tror jag. 4. Är det? Ja, men visst. Alltså, lol, fidar. Snälla, yes, bra. Bra. Kolla, kolla vad jag sparkar iväg dem. Like a boss. Kolla, han tror att han kan ta mig. Det är det som är så roligt. Hej Dennis, redo? Alltså hur länge håller den där Karthus-saken på? Det är den som är så jävla jobbig. Hallå, ja, vi kan dra dem allvarligt. Jag vet inte varför jag flashar, men jag är van att ha Ignite där. Eller jag brukar ha Ignite. Lol, vi drog dem. Helt fucking seriöst. Det är det som jag menar. Tower. Ja, vi drar Tower, sen ska jag köpa en till. Alltså, han har skadan inte den. Här. Ja. Den här runda saken. Vilka runda sak? Nej, det var inget. Nej, det är bara ombuffen tror jag. Du menar. Nej, men han... Okej, sak samma. Vi drar en till. Ja, ja, det är bara Sin som är vid livet. Och han drar vi lätt. Dra bara den så drar vi Sin. Lol. Vi kan dra ett till. Nej, det kan vi inte. Nej. Jag går på ja. Gå samma. Ska köpa. Ja, men. Jag köper en torn, men så kommer han inte skada. Köper en Magic Resist, sen köper jag en Banshee's Veil och säljer Dorans och köper Bloodthirster eller någonting. Eller en till Trinity. Vi ser. Ja, det går ju rätt så bra. Det trodde jag att vi skulle förlora, men nej. Lyssna på Dennis. Drar vi detta då jävlar, då är de noobs. Mm. Exin är inte så speciellt fredad. Han har samma grejer som jag. Kom nu. Alltså vi kan dra dem. Kom, kom. Jag orkar inte. Snälla, låt mig ta. Åh, K-zonen. Fuck! Fuck, vad nära att jag dog. Jag med. Jag ska dra lite lives. Ja, det var hans ulti. Du såg ju där. Hallå, att den... jag har lifestealat upp min HP nu. Nu kan jag köra igen. Ja, men du, jag lifestealat 500. Du såg ju där att vi skadade varandra. Ja. Ah. Med hans ulti. Det är det som är grejen. 500 lifesteal, rätt så OP. Det är det jag menar. Alltså, ingen... Jag är fan asbra med det. Det är typ tredje gången jag kör med honom också. Min ulti är klar igen. Men jag lär mig rätt så snabbt. Min ulti är också klar. Dragon. Ja, vi drar dragon. Bästa statsen. Ja, vi har köpt samma saker typ. Du och Sin. Nej, jag och du. Ofta? Mm. Typ, lol. Fast jag har Doran Shield. Okej, Dennis, vi går och dödar lite saker. Jag visste det. Det var det som jag var rädd för. Ja, det var det som jag var rädd för.
Jag var på alla fall kollar. Death, please. Åh, oh, ska vi säga. Ska man köpa en Golden Angel? Bara deffa, snälla. Åh, oh, tack. Alltså, där, vi skulle inte gå in där. De bara väntar på att vi skulle komma in. Mm, det är vi som är liksom bra i vårt lag. Kanske yeah. Lux. Lux är helt okej. Okay. Ja, men Mordecai, så han har inte gjort så speciellt mycket. Han har inte gjort ett piss, han har försökt KS oss ungefär. Åh, oh, okej, okay. Tack för den här tiden, eller vad fan som man ska säga. Okej, okay. Tack för oss, vi slutar, vi kör en till episod efter den här direkt. Ja, hejdå.